hade lite tid över den där dagen. När jag frågar, vill du se var min far växte upp? Gärna för mig, sa du, och såg ut över älven. Det kan vara skönt, svänga av, visst, vi gör ett stopp. Och där, vid en väg fylld av minnen, stod några hus i sitt stumma förfär. Någon cyklar förbi och på avstånd hördes en hunds uppgivna och gälla skär. Vi tog en promenad sedan vi parkerat bilen. Det var kyligt trots att vårsolens strålar låg på. Vi stannade till vid lanthandeln, nedlagt sedan länge. Det var hit har jag hört som min farmor brukar gå. Nu gick vi där i ett annat sekel. Gick under tystnad över järnvägsbron. Vi såg stenen, minnesmärket, över det som blev en alltför blodig demonstration. Min farfar gick i tåget och han berättade för mig att den första som blev skjuten hade han i raden framför sig. Det var fem som dog den dagen när kapten Mästertons patrull öppnade eld för lägre löner för några ynka örens skull. Min farfar gick i tåget. Det var här han sprang omkring min far som liten grabb. Men av bräggorn och stojen runt kajerna finns inget kvar. Här förtöjs inga fartyg längre, hörs inga rop över vattnet som skvallrar om allt det som faktiskt en gång var. Och min farfar slit om ackorden på sågen, om glädjen om kvällarna i längorna fulla av barn. När ingenting hörs nu av alla de skratten, bara en röst i vinden berättar om den där dagen. Min farfar gick i tåget och min far han stod just här. Jag visade med handen svepande på ett ungefär. De kom med fanor längs med vägen, runt en 4000 man. Kom från folkets hus i Frånö, på väg ner mot Lundehamn. Min farfar gick i tåget. Farfar gick i tåget i skjorta och kostym. Hela bygden var på fötter. Det var en särdeles märklig syn. För drägligare villkor skulle man nu strejka för sin rätt till arbete i Ådalen 1931. Min farfar gick i tåget. Farfar gick i tåget. Åh, min farfar gick i tåget. Du, apropå farfar då, det finns ju en
alltså en historisk koppling som jag också avundas dig. För att det finns ett foto som de flesta av oss känner igen. Och den har du en alldeles personlig koppling till. Ja, det där är ju Ådalen 31. Det var ju i maj då demonstrationståg slutade så katastrofalt. Mm. Med skott. Och min farfar gick i det tåget ganska långt fram. Mm. Och han berättade för mig att... hade han gått någon rad eller två längre fram så kunde det vara han som blev den första personen som blev skjuten. Ah, ja. Och sen just den här bilden. Ja. Min pappa, han var väl 4-5 år där, och min faster då, Ingrid, pappa Folke och Ingrid, det är de barnen. Ja. Ah. De står på tomten där farmor och farfar bodde. Ja, ja, ja. Så att det här är Strömnäs. Man ser de går från... Frånö är det väl till Lunde. Ja. Så du har en väldigt tydlig personlig koppling som sagt till den svenska historien. Och sen har det här blivit en låt. Ja, när jag satt och skrev så... Jag skrev utan någon speciell... Jag hade ingen checklista med saker jag skulle skriva om, utan jag tog det som dök upp. Och sen dök den här historien upp. Farfar berättade ju, och farmor också, väldigt mycket om det. Mm. Om just hur min farfar gick i tåget. Som låten heter. Mm.